Och det gick väl kanske en månads tid. Vi skulle möta säljaren på fastighetskontor. Och kom in där för att skriva under här köpekontrakten. Och säljaren, hon satt där. Jag såg ju att hon reagerade på att vi stirrade oss på honom. Och då måste jag bara säga till henne, men förlåt, men det känns ut som min avdöde syster som sitter bredvid mig precis nu. Det var sån Det är ju liksom hon. Lever hon? Det var ett mirakel. Det var bara början. För det ville komma mer. Mycket mer. Som vi inte visste. Men han visste. Hon är min syster som är död.